någonting av en sån här liten lurklump. Vad gör du, Fis Felicia? Ja, det här är väl någonting som en sån obetydlig människa som du inte känner till. Men kommunen håller just nu på att besluta om vem som ska stå staty på Stortorget. Och det kommer naturligtvis bli en hemskt betydelsefull och fisförnäm sagofigur. Och vem, om jag får fråga, är mer betydelsefull förnäm och fisig än jag? Den fisförnäma för Felicia. Så det är förmodligen bara en fråga om dagar innan skulptören kommer hem till mig och frågar: men hur ser du ut, människa? Ja, så här, säger jag då. Och så håller jag fram den här lilla lerfiguren som föreställer mig. Ja, den är onekligen väldigt lik, måste jag säga. Ja, du har alltid sett ut som en klump lera. Åh,